Hej och välkomna till den här sjätte modulen i kursen. Vi kommer att prata lite grann om lite olika verktyg och sånt där som man kan använda sig av för att göra sin WordPress-sida ännu bättre om möjligt. Det vi ska först och främst prata om är så kallad taggbaserad design. Och grejen är ju den att så gott som alltid när man använder sig av WordPress som underliggande verktyg för att skapa sajten, så har du lust att göra en sajt som på något sätt bygger runt de här begreppen kategorier, eller bygger runt begreppet pages eller sidor som det heter på svenska. Utöver kategorier och sidor så kan man ju alltid också använda sig av taggar, och man kan ha olika poster på sin sida. Jag tänkte, det är ganska många ord, så jag tänkte vi kan ta och kolla på vad de här orden betyder. Taggar, sidor, kategorier och pages. Om vi börjar med post. En post är det som du skriver i din blogg. Posten är det som är i själva inlägget i bloggen. Man använder ju The Mighty Loop för att gå igenom alla poster som finns i databasen och på det sätt kunna lista upp alla poster som har blivit gjorda. För att titta på ett exempel så har vi här ett typiskt exempel på hur en post kan se ut. Där har vi själva posten, den är så pass stor. Grava problem med musmarkören idag. Där har vi en stycken post, och det är då ett inlägg som då handlar om någonting speciellt. Så, det var posten det. Vidare så har vi begreppet page. En page, det är en statisk sida. Man tillverkar en page på precis samma sätt som man tillverkar en post. Man går in i admin-gränssnittet i WordPress, men istället för under post säga add new, så går det in under page och säger add new. Skillnaden mellan en post och en page är snarare den att en page är tänkt att vara mer statisk, så att säga. En page tänker man sig att den kan ta upp hela sidans utrymme. För att ta ett exempel på hur en page kan tänkas vara, så tar vi fram Saabs hemsida till exempel. Nu säger jag inte alls att den här är gjord i WordPress, men den skulle kunna vara gjord i WordPress. Och då skulle vi kunna tänka oss att den här första sidan till exempel skulle kunna vara gjort i en page. Till skillnad då från en post, där vi har snarare en sida med flera stycken kortare tidsaktuella saker. Så en page gör man på precis samma sätt som sagt. Man går in under page och säger add new, och där har vi en page. Till skillnad från en post, för hur posten ser ut, det definierar man ju upp i den här filen loop.php. En page å andra sidan, hur den ser ut, ja, det beskrivs i en fil som heter just page.php. Så i page.php skriver du hur du vill att dina statiska sidor kan se ut. Vi har ju sett tidigare hur man gör för att i WordPress kunna välja en specifik page att vara första sida till exempel. Så en page, ja, det gör man när man vill ha en mer statisk bild, så att säga, som inte är lika tidskänslig som en post där. Kategorier då? Ja, kategorier är en grovsamlande filtrerare för hur vi vill kategorisera våra poster. Vi kan ta ett exempel på en kategori. På sidan pimpmyfood.se, där används kategorier. Vi har kategorierna här uppe. När man då har delat in recepten som finns här i till exempel pajer, sallader, såser, efterrätter och så vidare. Så det där är då ett exempel på hur man kan då använda kategorier på en sida. En kategori, ja, det är någonting som finns inte så hemskt många av på en WordPress-sida. Man använder då kategorier för att då grovsortera in
posterna i någon slags kategori. Om du vill titta på saker som finns i liknande kategorier så finns det en sida eller en fil som heter category.pop som du editerar för att få utseendet på hur just kategorilistningar av saker och ting ska se ut. Kommer senare att se att det är ganska enkelt att göra olika teman och ha olika saker på sidan beroende på vilken kategori man är inne i. Kategorier tycker jag i och för sig personligen dock är sådana av naturen att du ska hitta på vilka kategorier du ska använda dig av på en sida före du börjar fylla sidan med information. Att sitta efteråt och hitta på nya kategorier, det kan bli lite dumt eftersom du troligen vill göra en del specialkod för olika typer av kategorier. Så mitt tips till er blir det att om ni ska använda kategorier kraftigt, och det bör man väl kanske ofta göra, hitta på kategorierna först och sen fyll sajten med information. Sista grejen som vi skulle gå igenom här, det är taggar. En tagg är så att säga ett märkbart ord eller ett sökord som du ger en post eller en page för den delen heller. Man tänker sig snarare att ett inlägg kan ha flera stycken taggar. Ett inlägg bör kanske inte finnas mer än i en, möjligtvis två kategorier. Men vad det gäller taggar så kan du då ge flera taggar till varje post eller till varje page. Man tänker sig att en vanlig post kanske kan innehålla 3, 4, 5 stycken taggar. Om vi tittar på ett typiskt taggexempel så har vi searchcloud.net som är då ett typiskt exempel på hur man kan göra ett cloudat sökbart ställe. Här har vi då olika inlägg och de här inläggen har då getts en tagg eller getts flera taggar och vi kan då skapa oss ett sånt där tagcloud som innehåller då vanliga söktermer i större stil eller något liknande. Det är ganska vanligt att man gör just den typen av tagclouds. Så vi tänker oss alltså att kategorier, det är några enstaka stora klumpar och taggar, ja det är märkord som vi ger till texten vi har skrivit. Så post och page, ja man gör dem på samma sätt. Så vad är då skillnaden mellan en post och en page? Vi kan säga som så här att en post, det är någonting tidskritiskt. Den senaste posten, det är den du vill visa upp först och främst. En page å andra sidan, det är snarare en mer statisk informationsruta, en mer statisk typ av information som ligger i en page. Pagen uppdateras troligen inte direkt ofta och page är det sätt som man så att säga traditionellt bygger webbsidor på. Post-sättet, det är ju snarare det som gör bloggandet så att säga. Om vi tittar på hur hemsidor generellt ser ut, om vi bortser från de här bloggiga hemsidorna då, så generella hemsidor bygger man då väldigt kraftigt med hjälp av just pages. Om vi till exempel har ett företag som erbjuder lite tjänster och kanske säljer lite produkter och så vidare, då är det då pages som vi troligen vill ha som format på det hela. Post å andra sidan, ja det är det typiska formatet vi vill ha om vi ska göra något mer bloggliknande snarare då. Så en post, det är den som landar längst upp, medan en page blir lite mer statisk i sitt utseende så att säga. Så hoppas jag någorlunda förklarade skillnaden mellan en post och en page där. Taggar och kategorier. Ja, den kan behöva en liten noggrannare förklaring. Taggar och kategorier, på ytan ser de ut att göra precis samma sak. Både taggar och kategorier använder vi för att märka upp olika inlägg eller olika sidor till att tillhöra något speciellt då. Det finns dock en ganska fundamental skillnad däremellan. Vi använder kategorier för att grovsortera
våra inlägg. Så att grovsortera inlägg till exempel film eller tv eller musik, det skulle vara kanske ett sätt. Medan vi använder taggar snarare för att sköta finfördelningen av de här. Låt oss säga att vi har en sida med kategorierna film och tv och musik till exempel. Och sen så visar det sig att vi har massvis med skriverier under musikkategorin där det till exempel finns med om Kirk Hammett i Metallica till exempel. Om vi nu säger att Kirk Hammett i Metallica är då kopplad till kategorin musik, men så är Kirk Hammett med på Jay Leno till exempel, som då är under kategorin TV, då kan vi då i sådana fall använda taggar för att tagga upp att Kirk Hammett har varit både här och där så att säga. Så taggar kan vi då använda för att mer finfiltrera det hela. Jag brukar dessutom säga så att en WordPress-sajt bör inte innehålla mer än 10 på sin absoluta höjd 15 stycken kategorier. En post bör tillhöra en eller kanske två stycken kategorier, inte många fler i alla fall. Taggar å andra sidan. Taggar är sådana att vi vill ha väldigt många olika taggar på våran sida och varje inlägg kan vi ge någonstans mellan 2 och 5 stycken olika taggar. Så med taggar kan vi då vara tydligare och markera upp fler saker med än vi gör med kategorier. Det ska dock sägas det att vi kan använda oss om vi vill uteslutande av taggar på en sida. Vi kan dessutom uteslutande använda oss av kategorier på en sida. Båda två fyller ungefär samma funktion, men försök att ha det i bakhuvudet i alla fall att kategorier, då har vi 8-10 stycken kanske, och det är där vi grovsorterar in inläggen, medan taggar, där väljer vi ut söktermer snarare i textmassan vi har skrivit och använder detta som taggar. I WordPress så skriver man flera taggar till ett inlägg genom att helt enkelt skriva ett kommatecken med dem. Så vill jag ha musik, komma Kirk, komma Hammett till exempel som 3 taggar, så är det då kommatecken som separerar de olika taggarna. När det gäller hantering av kategorier och taggar så finns det naturligtvis inbyggt en hel del grejer för detta i WordPress. Till exempel har vi en funktion som heter isTag. Om du har en WordPress-driven sida och du har en 8-10 kategorier kanske. Om det just för kategorin Pirates ska vara lite speciellt utseende eller andra typsnitt eller vad det nu kan röra sig om. I sådana fall så kan vi då kolla funktionen isTag. Och tillsammans med en liten villkorsats där, så om det är en kategori Pirates som folk håller på att läsa eller surfa på, och i sådana fall så kanske det är en annan stilmall vi vill använda oss av till exempel. Om du har kanske 3 kategorier, Pirates, Ninjas och Mushrooms, och alla dessa 3 kategorier vill du ge ett speciellt utseende. Ja, man kan ju naturligtvis till isTag-funktionen ge ett argument, och använder vi ett argument så är det då namnet på en tagg. Och är det då flera stycken taggar du vill använda dig av, så använder man en array för att kolla upp det. Så isTag array och så alla olika orden som du vill använda dig av. Så det där var ett par funktioner man kan använda sig av vad det gäller taggning, och det finns ungefär samma funktioner vad det gäller kategorier också. Vi har till exempel funktionen isCategory som funkar på precis samma sätt. isCategory efterrätter till exempel, ja, då kanske vi vill ha en annan bakgrund på sidan eller annan text eller en annan layout på sidan. Så isTag eller isCategory är ett par funktioner som vi kan använda oss av för att kolla om det är en tagg man håller på att kika på eller en kategori eller något liknande, och kanske vill styla upp sidan på ett annorlunda sätt beroende på vad det är för kategori eller tagg som man håller på att titta på. Så med de här funktionerna så kan man då göra annorlunda utseende på sidan beroende på vilken tagg eller
kategori man håller på att titta på. Det var det för första delen. Tack för mig!